Trasor suger, men de duger. Första trashjälpen. Jag ska visa hur man gör trasa. Tack. Ja, nu är vi här inne i ölrummet och det är ett fat som är tomt. Måste vi börja med att ta av själva tappmunstycket från fatet. Det görs lätt på de här genom att bara lyfta upp den här som är jättelätt, jag lovar. Så, hur enkelt som helst. Glider av hur lätt som helst. Så, tomt fat. Flyttar vi åt sidan. Hej då. Och så får vi ta ett nytt fat här. Hej och ho. Men, vi har ett problem. Det är ett annat munstycke. Så vi måste byta ut det här. Nu är vi dömda att stänga av kolsyran. Innan man börjar skruva. Man tar stora fina kokkraften här. Och börjar skruva. Här har vi också en ventil som man kan stänga av. Så att man får kolsyra överallt. Skruva. Jag ska tvätta sen. Lite trevligt sprut. Måste man ju kolla också. Vad är det för slags huvud på den här? Och så får man kolla här inne också vad som passar. Här har vi en som nästan passar men den har en djupt huvud. Det går inte. Är en till djup? Det går inte. Nej. Det är kanske som att den redan sitter på ett annat munstycke här. Så då använder vi den. Men principen för att skruva på är samma som att skruva av. Man skruvar på och man skruvar av. Så. Tjuff. Så ser jag att du har några piggar här. Matchar dem på den. Snurrar lite och trycker ner. Tjuff. Nu är klar. Så vill man sätta på kolsyra. Tjuff. Och sen så ska man in här och trycka på den fina vita knappen här uppe. Ja, då är det bara att hälla upp en öl här. Fin vinkel på glaset såklart. Och där. Och det är allt man behöver veta för att byta en tapp. Jaha, då förstår jag. Trasor suger, men de duger. Första trashjälpen.